Mitt namn är Erik Johansson. Jag är konstnär och bosatt i Stockholm. Jag har samarbetat med Victoria som har varit min samtalspartner och ekonom i projektet. Jag har gjort ett flertal olika verk som ska vara med här på utställningen i Fengersfors. Bland annat en video från en intervention som ägde rum utanför Riksbanken i Stockholm. Och ett handgjort papper och ett objekt som kommer att visas här. Ett av verken jag ställer ut här är ett handgjort papper som har gjorts av tidningen Financial Times som publicerades samma dag som den amerikanska staten betalade notan för finanskrisen 2008. Vilket är tänkt att relatera både till den globala ekonomin men också Fengersfors specifika historia som pappersbruk. Jag tycker jag tar med mig en slags djupare förståelse om dels om ekonomin, men också hur den relaterar till kulturen och samhället. Vad som är problematiskt. Och jag och Victoria har också pratat mycket om hur man kan föreställa sig alternativ. Så någon slags frö till att börja tänka i de banorna också kanske.